Sverige till, vad heter det pappa? Salzburg. I Bella parken i garden. Här har vi en liten grej. Vi sätter här vid gräs. Det kanske inte är så att det var. Här ser min toa i gräset. Här har vi lite träd. Här har vi mamma och pappa och Noah. Noah är latmask som vill dricka. Här har vi lite släktingställe som jag vill gå till. Här står Noel, eller hur Noel? Ja, hej. Hit nu vill jag gå. Nu har vi kollat den här dvärgparken, nu kan vi gå vidare. Har du filmat dig nu? Här har vi en inkling. Här har vi dvärgar. Dvärgar från pepparkakeran. Här! Här har vi dvärgar. Noel, varför är det löven? Var är det butter? Där är det butter! Nej! Noel! Här är butter! Här står butter! Jag filmar liten förut. Men jag råkar ta bort videon inte. Vem är det där tror ni? Det är din mamma ser du. Det är Kloker. Det där jag hade innan pappa. Jag tror att det är Kloker. Jag tror nog att det är Kloker. Jag tror att du går. Nej, det tror jag. Men vi får se sig i baren när vi...